Hej på jer, mine venner. Ikke kunst, og i dag skal Morten og Nacho Crane. Okay. Hexface! Og man er painted. Okay, då trycker vi på Hexface för att reversa löcken lite, sant? Åh! Hade fått Draco, det har varit wonderful. Åh, ey! De är painted då. De är white. De är white. Vad är den löcken här? White fireplugs. Okej, okay, jag manglar en very rare, okej. Okay. Jag trycker mig på fireplugs innan den nätta fick. Oh my god, jag fått en black market. Oh. Helsiken. Ah, ja. Det lovar drömma. Endo, ja då. Eller NG88 då. Ska, ja, men jag trade upp i slutet av videon, det gör med. Men jag trade upp i slutet av videon. Jag trodde det var painted först, men okej. Okay. Tryck med den. Allt jag ber om är Draco liksom, för jag är rätt att spela. Har för painted så det var good, men det kommer aldrig att få painted då. Mantis! Vad är det löcken här? Vänta, den är inte black. Nej, den är inte. Okej, okay, tryck på Mantis. Vad är det löcken här? Jag har en god följelse. Måste ju crate sen. Jag har en väldigt god följelse. Åh. Åh. Ja, okej. Okay, jag har vecka två gånger. Jag måste recall. Det var tillbaka till tre gånger som jag får. Är den här painted? Ja! Vad är löcken här? Purple! Åh, helsiken! Yes! Nu har jag painted Hexface igen. Ja, ja, vet du hva, jeg hadde lyst på painted Hexface. Ok, her kom raren, men du må jo få en rare, sant? Du må få en rare. Start på Mr. Recall, kan vi enda på han? Nei, nå kommer rare. Jag vill faktiskt get trade up där nere för det är också rares. Jag vet, nu ska jag sluta videon, men who cares? No! Jag är med att trade upp den måste jag. Nej, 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 det var fireplugs i mitten. Åh, painted Mantis! Åh, sorry för att jag trade upp den. Okej, så jag skaffar faktiskt very rares. Jag med trade upp. Kom an, vad får jag? K2s, åh.
Nei!